Jag tycker den här serien är tråkig. Gustav säger att Dr. Snuggles har egenskaper som alla kan lära av. Vad då, att man ska vara snäll mot alla djur? Nej, Gustav hatar djur. Det är mer det här att Dr. Snuggles säger att allt är möjligt. Som här då, när han bygger en raket av ett träd. Precis. Samma sak var när Gustav gjorde en calzone av en limpa och grevéost. Det handlar bara om att vilja tillräckligt mycket. Skulle han prova på mitt jobb? För i början så trodde jag att politik handlade om att vilja. Gör du inte det då? Nej. Det handlar om att tycka som alla andra som man inte tycker fel. Det är därför jag säger att det skulle passa med någon som Gustav i politiken ibland. Alltså, naturligtvis utan någon som helst makt. Men någon som liksom provocerade fram folks åsikter. Hej. Hej. Men hej, Max och Ebba. Vi vill inte fira själva. Ebba fick jobbet. Jobbet? Vilket jobb? Från och med 1 oktober ska hon jobba på FNs utbildningsdepartement. Nej, men vad är det du står och säger nu? Ja, men visa brevet. Ja, men alltså det låter märkvärdigare än vad det är. Det är jag en till från Stockholm som ska representera Sverige i en ny ungdomssatsning inom FN. Ja, det är bara ett år, men det är New York, så det är kul. Är det New York? Åh, grattis! Men hur ska Max och du klara av att vara ifrån varandra så länge? Ja, tanken är att jag ska flytta med, mamma. Nej, du ska stanna här på ditt rum. Nej, men gud, förlåt. Nu var det något gammalt som dök upp där bara. Får jag stanna kvar och titta på när ni berättar det här för Gustav? Det är ingen som ska berätta det här för Gustav. Det ska aldrig berättas för Gustav. Aldrig, aldrig, aldrig. Men blir det inte lite konstigt när vi bara plötsligt är borta till ett år? Jo, det kanske det blir, men det får vi lösa då. Jag får söva ner honom eller någonting. Så, här. Ta oss. Nej, Max och Ebba. Och champagne. Hoppsan. Vad firar vi? Vi firar? Ja. Ja, vi firar att Ebba har sett den första talgoxen här utanför. Jaha, är du intresserad av sånt, Ebba? Ja. Min pappa var talgoxe. Ja, men nu får ni tala om vad det handlar om. Aha. Det kan väl aldrig vara så att du har någonting i magen, Ebba. Förutom den här jättegoda rabarberpajen som du tog ur vårt kylskåp utan att fråga. Ja, fast det var faktiskt Max som sa att jag fick ta den sista biten. Ja, men det beror på att Max röstar på borgarna och det tar man alltid till sig själv först. Men i den här familjen så tänker vi på andra. Och vad är det du säger nu? Du hade ju ätit upp hela pajen förutom den sista lilla biten. Ja, just det. Och varför tror du jag lämnade den? För att du somnar. Men vad är det här för någonting? Dear Miss Lindström. We are happy to inform you. Usch, vad är det här? Engelska. Gustav. Men, nej, mamma. Jo. Det är lika bra nu. Allt på en gång. Det är som att dra bort ett plåster bara. Så. Ebba här har fått ett arbete i New York som ligger i Amerika. Hon kommer att vara där ett år och Max här, han ska följa med. Pettersson har byggt en bil av väggkartonger och tandborste som är värd 1 miljon. Va? Då vi leker väl ljugleken. Det är Förenta Nationerna. Det är världens viktigaste organisation. Nej, det är posten som är det. Och New York. De flesta människor som åker dit blir faktiskt mördade. Hur blir de mördade? Ja, eller går vilse eller försover sig. Det är något med tidsskillnad eller något. Vet du att New York är en av världens säkraste städer därför att polisen har gjort ett fantastiskt arbete där? Har du hört talas om begreppet nolltolerans? Jo då, Pettersson har det mot gammalt fikabröd. Pratade du med Gretas lärare idag förresten? Gretas lärare? Ja, han sa det när jag stötte ihop med honom. Nej, det tror jag inte. Om inte du menar min föreläsning. Din föreläsning? Ja, han kanske stod i publiken menar jag. Du vet att vi söndagsbrevbärare, vi har ju mycket tid över. Så då passar vi på att få ut vårt budskap. Jaha, och vad är det för budskap? Stockholm svek mot landsbygden. Det är bara storstan det handlar om nu för tiden. Och det har förvridit huvudet på våra barn. Titta bara på vår egen son till exempel. Han ska åka ända till New York till och med. Så du menar att ditt föredrag är en hyllning till Örebro? Exakt. Gräv där du står. Lyckan finns i det lilla. Här i Vivalla menar du? Mm. Det är dags att placera vår lilla stad och alla andra fina småorter på kartan.
Ja, alltså det är inte lätt att hävda sig mot Stockholm. Det märker jag på jobbet varenda dag. Nej, precis. Det är därför vi måste hålla ihop. Mm. Bönderna mot adeln, David mot Goliat, de fula mot de vackra. Det där förstod inte jag, det sista. Men du vet, vi är de fula. Jaha. Men de fula, de har större hjärta, för det måste de ha, för att de är så fula. Och vad gör de vackra? De går bara runt och skrattar och handlar kläder. Jag sa faktiskt till Greta idag att det kan behövas en sån som du i politiken. Nej, sa du det? En sån som du, inte du. Så nu. Det ska jag. Jag ska drömma att globen brinner. Och att alla småstadsmänniskor står utanför hand i folkdräkt och skrattar. Uff, det låter otäckt. Ja, lugn, det är bara en dröm. Igår drömde jag att jag var abborre i natt i det här. Det är som att hyra film. Jo visst, jag bodde i New York 97-98. Jag fick ett stipendium. Bodde du på Manhattan? Ja, det gjorde jag. Det är faktiskt riktigt avundsjuk på att ni ska dit nu. Men kommer ni vara borta när jag ska föda barn? Nej, det kommer de inte. Oj då, det var länge sedan du stod där och tjuvlyssna. Nej, jag är där ofta, men det är sällan jag säger något numera. Max, det är en sak här som du måste förstå. Du ska bli morbror och jag ska bli morfar. Jo, jag vet. Ja, det ska bli jättekul. Kul? John här kommer vara ute mycket och dricka med sina musikerkollegor. Och då hamnar ju ett väldigt stort ansvar på dig och mig. Var har du fått det därifrån att jag skulle vara så intresserad av att gå på krogen? Ja, du är ju musiker. Ja, du vet. Ulf Lundell, Fred Åkerström, Laila Freivalds. Men Laila Freivalds är väl ändå ingen musiker? Nej, men hon misskötte sig. Ja, det kanske var i något annat område. Skitsamma. Ja, det där är bara en gammal klyscha. Professionella musiker, de ägnar sig åt att ta hand om sig själva och öva på sitt instrument. Ja, så. Jag visste inte att du spelar något instrument. Men det kanske går att blåsa i den där lilla pinnen. Kom du hit bara för att vara otrevlig? Nej, jag kom hit för att vara trevlig. Mm. Det går inte så bra. Okej, förlåt. Förlåt, jag ville bara säga till Max och Ebba det som jag inte fick sagt igår. Lycka till. Tack, pappa. Jag var orolig att du aldrig skulle säga det där. Ja, vi måste sticka till jobbet. Vill ni ha skjuts? Vi ska ändå köra Greta till skolan. Ja, gärna. Släpp oss, vi tar hit bara. Ja. Är det okej om jag avslutar den här kaviatuben? Visst, Gustav. Sitt kvar du. Men lämna gärna osten. Vi behöver den imorgon bitti. Ja, hej Petersson, det är jag. Du, nu ska du få höra här. Max tror att han ska få flytta till New York, men han ska vara kvar här i Vivalla. Ja, alla medel är tillåtna, Petersson, och jag menar alla.